blir alltså 19 poängs seger för Norrköping i det toppmötet. Vi har fått lite grus i maskineriet. Och där är kille som... Tre spelare, det är ju satt bollen hela tiden, men det där gör han bra när han exploderar. 48-42, Davis går för en trea. Davis går mot korgen. Han skickar i de där poängen. Bra skrinna Gilmore. Det är väldigt fin passning och det är... Svårt avslut. Han sätter det. Arbetsson till Davis. Han skickar i den där Davis.